När djungeln är i fara. Anropas tigerpingvinen Morris. Plikten kallar! Och djungelgänget. Djungelgänget till undsättning! Varför sticker de iväg åt olika håll när de ändå samlas där nere? Igor är den värsta fienden vi någonsin har mött. Ingen kan hindra oss från att förstöra hela djungeln! Är det inte farligt att förstöra djungeln? Ska vi ta hand om den där koalan? Det är för riskabelt. Mamma, börja inte igen. Det känns inte. Det känns inte. Möt en hjälte till pingvin. Och hans håriga vänner, modiga som tigrar. Det känns inte. Faktum är att du faktiskt svider lite. Djungelgänget. Tänker ni stå hela dagen och låta dem göra precis vad de vill? Vill ni ha popcorn, eller? Ja tack, popcorn vore gott. På bio 19 januari.